Ja, vi hade ju faktiskt planerat det faktiskt. Nu fick man chansen att vila lite. Men vi har fått en lite fin bok här. Södertäljes musikhistoria. Är vi med? Titta vilken sida. Peter Kvint. Nej, jag har inte skrivit så. Vi ska försöka sjunga, eller spela heter det tydligen, en liten märklig, populär, historisk skapelse av Petrus Quintus. Och det är två. Yeah.
Underbart. Vilken sedelärande liten historia. Den innehöll telefaxar och... Ja, vi har redan klart av gula tidningen, är de som kommer ihåg de verkliga orden. Som orden, ord vi minns, eller helst inte vill vi minnas.